Snyggt. Gud vad duktig ni är. Var det halvt och helt om mars? I ett. Åh vad superbra. Nio. Låt han in. Nej. Åh, vad fint. Jag dör. Bra! 10. Vilket uppsikt. Han är bara 10 månader. Och han är, kan vara väldigt, väldigt störningskänslig. Så han var väldigt nervös. Man är jätteduktig. Kom igen nu. Åh, vad duktig. Bra! Nej. Jag vet inte. Ja, hon får lite avdrag på den där tror jag, men det gör ingenting i stora hela. Ni är bra. Och det var Mattis fel. Jag vet inte. Oj, jag ska filma dem också. Står och håller något helt annat. Bravo! Tio.